år på nummer 3. Så här är tredje mot utöver. Okay, Nils. En. Det är 60 minuter så här. Så kan du se. Men då vet jag. 2. Kul va? Man opererar i utbanan. Och det är för det. Så det får man visa det här. Nej. Det är för ju som på här sidan. Se. 64 kilo på andra. 4. Fem! Ett till! Sex! Sju! Bra! 14 på 2 minuter, kom igjen Nils! 2! Bra tempo, Nils! En! 21 är bra. Två! Stopp och kister! Nej!
siste da. Siste da. Syv! Bra, Nils. Det bra ut, Nils. Det bra ut. Thank you.